ligger fortfarande. Vi skakar mycket och så, men vi har ett härligt Salim. Jag tycker ni tar ett, några steg framåt. Så är det precis ett härligt Salim. Och så ett härligt Salim. Det var lite annorlunda. Det var lite annorlunda sagt på en scen. Jag hade inte räknat med att höra ordet annorlunda Salim. Men ett härligt Salim var det. Vi vill ha härligt Salim på oss ikväll. Tack och tusen. Are you ready to go to the moon?